Mitt mål för den här säsongen är... Mitt mål för denna säsongen är... Mitt mål för denna säsongen är... Mitt mål för denna säsongen är... Att göra 10 poäng. Att göra minst 12 mål. Att ha topp 3 högst passningsprocent i Superettan. Var en stark ledare, ta ansvar på och utanför planen och leda laget till framgång. Att vinna Superettan. Att göra minst 10 mål. Att vi håller flest nollor i Superettan 2018. Genom bindeln påminns vi varje dag om våra mål, som vi ska uppnå tillsammans med er på läktaren.